Idag är det midfastosöndag och temat för gudstjänsten är livets bröd. Och det här är en gudstjänst med alla åldrar. Ni har precis hört Said spela flygel och ni har sett Karl och Josef bära fram bröd. Och Anna spelar flygel också senare i gudstjänsten och jag heter Anna-Karin. Vi ska be tillsammans. Tack Gud för att du är här just idag. Tack för att du vill möta oss, vilken ålder vi än är i. Om vi är ett litet, litet barn eller om vi börjar närma oss 100 eller kanske till och med över 100 år. Eller om vi är mitt i livet. Tack för att du finns hos oss allihop. Tack för att du vet vad vi behöver. Tack för att du vet att vi behöver mat för dagen. Men också att vi behöver mat från dig. I form av hjälp och stöd. Och att känna att du tycker om oss och finns oss nära hela våra liv. I Jesu namn. Amen. Nu ska vi sjunga Jag är livets bröd, sång 780 i psalmer och sånger. Som kommer till mig.
Nu ska Said tända barnens ljus. Varsågod. Så ska vi be tillsammans, käre far i himlen. Käre far i himlen, tack att jag finns till. Hjälp mig leva riktigt, göra det du vill. Lär oss här på jorden, tycka om varann. Låt oss få en framtid, skyddad av din hand. Amen. Nu ska vi sjunga psalm 455, Dela med dig. Och om du vill så dela med dig utav det du har till Ristenkyrkans församling. Man kan swisha till pengar till vår verksamhet. Och det är swishnummer 123-000-9860. Nu ska jag läsa en text ur Johannes evangeliet. Och det här handlar om bröd. Och bröd som räcker till många. Och det är en text och en berättelse som finns i alla fyra evangelierna. I Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Sedan for Jesus över till andra sidan av Galileiska sjön. Eller Tiberias sjön. Mycket folk följde efter, därför att de såg de tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid. När Jesus lyfte blicken och såg så mycket folk var på väg till honom, så sa han till sin kompis Filippos: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sa han för att pröva Filippos. Själv visste han vad han skulle göra. Filippos svarade: "Det räcker inte med bröd för 200 denarer om de ska få en bit var." Denarer, det var deras pengar som de hade på den tiden. En av lärjungarna, Simon Petrus bror Andreas, sa: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men vad förslår det till så många?" Jesus sa:
Låt folket slå sig ner. Alltså, låt folket sätta sig ner på gräset eller lägga sig ner. Det var gott om gräs på den här platsen. Och de slog sig ner. Och det var omkring 5000 män. Och massor med kvinnor. Och många, många barn. Och Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där. Och likaså av fiskarna, så mycket de ville ha. När de hade ätit sig mätta så sa han till lärjungarna: samla ihop bitarna som har blivit över så att ingenting förfars. De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar av de 5 kornbröden som hade blivit över när de hade ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort så sa de: detta måste vara profeten som ska komma hit till världen. Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Det här är en riktigt spännande berättelse. Och jag tänkte fråga er, vem i den här berättelsen skulle ni vilja vara? Det finns ju många att välja på. Det är allt folket som följer efter Jesus. Det är Jesus. Det är Jesus kompis Filippos. Jesus kompis Andreas. Och det är pojken som kommer med fiskarna och bröden. Har jag glömt någon? Barn och kvinnor och män, mammor och pappor. Jesus har jag sagt. Ja, Carl, vem skulle du vilja vara i den här berättelsen? Jag skulle vilja vara Jesus. Och varför tänker du att du skulle vilja vara Jesus? Jag kan välsigna ett bröd. Ja, vad tänker du att det betyder att man välsignar någonting? Jag vet inte. När han välsignade brödet så blev det mycket, mycket mer utav det än vad det var från början. Josef, vem skulle du vilja vara? Jag skulle nog vilja vara pojken med som kom med brödet för att, och fiskarna. För att han var omtänksam och gav ifrån sig den maten han hade. Han delade med sig av. Ja, han, pojken. Han levde verkligen som den där sången vi sjöng förut. Dela med dig. Dela med dig. Och honom skulle du vilja vara. Mm. Han delade med sig av det han hade. Och Said, vem skulle du vilja vara? Gud, för att han hjälpte till lite, Jesus. Mm. Han hjälpte till. Ja, och det är gott att få vara med och hjälpa till. Det är jättefint. Och jag då, vem skulle jag vilja vara? Jag skulle vilja vara en av folket. Antingen ett litet barn som sprang runt där på gräset. Eller en mamma som kanske samlade sina barn runt omkring sig. Eller en pappa som lekte med några barn. Eller någon bara som satt och åt och satt så där riktigt nära någon annan. Och pratade och hade det jättemysigt. För det längtar jag så mycket efter. Att få samlas massor med människor på en och samma plats. Och få vara tillsammans och inte behöva fundera på hur nära eller långt man får sitta varandra. Utan att kunna få sitta nära varandra, kanske hålla någon i handen. Och få dela ett bröd och direkt dela det till någon annan. Det längtar jag verkligen efter. Och det finns ju en måltid som vi brukar ha här i kyrkan. En gång i månaden så brukar vi ha nattvard. Och då delar vi bröd med varandra. Och det är också en jättestor längtan jag har. Att hela den här kyrksalen ska samlas med människor. Och att vi ska få fira nattvard tillsammans. Och den dagen kommer komma. Men jag tänker att det är också gott att få längta. Att få tänka att
Det är lite spännande det där med att längta till någonting. Ungefär, ni vet, när man längtar efter jul eller man längtar efter sin födelsedag eller så. Man längtar efter någonting speciellt. Och nu får vi verkligen längta efter när vi får vara många människor tillsammans och dela bröd tillsammans med varandra. Och det som är lite spännande med den här texten, det är att lite senare så berättar Jesus för människorna att han också är bröd till alla människor. Att han gör så att våra liv, att vi får liksom någonting mer att leva för än bara det bröd som vi äter. Att vi får mening i våra liv genom att han säger sig vara livets bröd. Ja. Varje gång som någon mot mig len, känns det som att kylan smälter. Josef och Karl och Said vara med. Josef, vad tycker du att vi ska be för? Jag tycker att vi ska be för corona, att det ska sluta och att man ska få kunna träffa personer som man kanske inte har träffat på länge, som kanske är i riskgrupp och kanske inte. Det ber vi för. Och samtidigt kan du tända ljuset. Gud, vi ber för att corona ska sluta och vi ber för att vi snart ska få träffa de som är i riskgrupper och andra människor och att det ska bli
en annan tid som väntar. Herre, hör min bön. Ja, den här veckan har det varit internationella kvinnodagen, så vi ber för jämlikhet. Gud, vi ber om jämlikhet. Hjälp oss alla med att skapa ett jämlikt samhälle. Herre, hör min bön. Vi ber för att jorden ska få fred. Gud, vi vill be dig om hjälp med att jorden ska få fred. Hjälp oss alla människor att skapa fred där vi lever och långt bort. Herre, hör min bön. Be tillsammans den bön som Jesus lärde sina lärjungar och oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så ska vi sjunga psalm 776 tillsammans. Jag är med er alla dagar. Yeah.
så får vi alla ta emot välsignelse från Gud. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.